gamegrannar. Vi tänkte att vi skulle köra en årsresumé. Mm. Och vi kör väl igång på en gång. Ja. Först ut i januari i år så var vi ute i skogen och skulle in en energidryckestest. Ja, just det. Jag och Nicke startade igång för några år sedan. Mm. Så Nicke var här och på i Örebro och David ringer och säger ta på er något rollspel. Ja. Så stack vi ut i den iskalla skogen och... Ja, jag vet inte vad vi tänkte. Vi hade typ, jag hade bara en tröja på, men man ser i de här videobloggarna att jag vid slutet, min hand håller på att frysa sönder. Vi hade två svärd och... Ja. Pillen hittade vi i skogen. Och drycker, som små potions. Ja, jävla som monster också, mitt i skogen här. Ja, det var roligt. Men det var del 4 var det. Vi har gjort några innan sådär. Det kan man väl säga var det tyngsta redigeringsjobbet någonsin har gjort. Ja, gud. Jag tror det tog 3 eller 4 dagar. Ja, hela dagar också. Ja. Verkligen. Jag tar en sån här blogg och, som du gör nu och redigerar. Ja, några timmar kanske. Ja, det var kul ändå. Det var jätteroligt att göra. Så att, vi har inte gjort något mer energidryckstest. Det kanske är dags nästa år då. Ja, vi behöver lite tips på energidrycker vi inte har testat än. Precis. Vi behöver köpa lite konstiga. Mm. Ja. Sen fyllde du år, Emily. Ja. Och jag, Hiro, gjorde en tårta. Ja, Pac-Man. En Pac-Man-tårta. Där du fick följa ett Pac-Man-spår med... Ja, små pellets. Pellets. Som var marshmallows. Så passade jag och dig på att snacka lite skit om spel med. Ja, just det. Stod vi och gjorde tårta här. Ja. Sen, Andreas, började vi, du och jag, gå igenom våra samlingar. Ja, just det. Och vi började med... Vi börjar med PlayStation-hyllan. Ja, den var först ut. Den var först ut. Och sen levlade jag upp lite, tog GameCube, Gameboy, Gameboy Advance, Nintendo 64 och även Neo Geo. Arkaden tog vi här i slutet. Och de har varit väldigt uppskattade också. Jättekul. Så vi har ju massa konsoler kvar att gå igenom. Ja, det står, ni frågar ju ibland när den samlingen kommer och den samlingen. Ja. Vi kommer gå igenom alla förr eller senare. Mm. När vi har lite idétork och har vi här som lite liv. Men det är kul att spara lite bara. Ja, det är ju faktiskt. Och jag samlar ju på Metroid, som alla vet vid det här laget. Och jag har ju fått lite nyheter till samlingen i år. Fick jag ett Metroid-skepp, som vi bloggade om. Och även två spel då, det här Super Metroid Redesign och Metroid Deluxe. Så att, men som sagt, jag köper inte så mycket till samlingen längre, men några grejer kommer ju då och då i alla fall. Och sen, Andreas, hade vi Confession of a Video Gamer, part 2. Del 2. Det är du och jag som passar på och gör erkännanden på spel vi inte har spelat. Mm. Ja, jag har till exempel inte spelat Link's Awakening på Gameboy och det bör jag ju ha gjort. Ja. Sånt där liksom. Ja, vi går väl in på en gammal klassiker på N64. Banjo-Kazooie. Mm. Aldrig spelat. Jag har aldrig provat ens. Talkshows börjar vi med också. Det var i år. Det var ett lite nytt koncept för oss i år faktiskt. Och det var lite så här, vi tänkte att vi... Allt det här vi... Förr skrev ju också på bloggen. Gjorde små bildinlägg och så vidare om roliga saker vi såg på internet eller som vi hörde om eller så. Men då kände vi att det är ändå kul att ha med det på något sätt. Och då kände vi att en talkshow passar bra. Att ha lite små punkter. Mm. Du samlar allt smått. Ja, och vi pratar lite spelsnack då, vad vi har spelat sista tiden. Och det blir lite en allmän update liksom. Ja. Och då har de ju såhär stämplar ute. Ja! Ja, jag har packat över Sandin. Nej, Zelda har vi inte. Ja, just Zelda har vi inte. Är ni med lite här nu då? Ja. Jag tänkte jag skulle filma lite behind the camera. Oh. Eller behind the scenes heter det. Du filmar alltid bakom kameran. Jo, lite hur det ser ut när vi spelar in. Nu har vi spelat in en talkshow precis. Det är publik som ni ser. Ja, två katter brukar sitta i soffan och kolla på. Och vi får ju nästan möblera om hela... Ska se om vi kan filma här. Vi får nästan möblera om hela vardagsrummet. När det är dags. Så där ser det ut, ungefär. Extra belysning. Ja, belysning måste vi ha, för det är väldigt mörkt här i lägenheten. Jag kan dra sladden dig, så kan du filma Emily där, så kan du få se. Kan ni få se vad som händer om lampan släcks? Har inte belysningen så... Blir det väldigt mörkt där inne. Det är bara tråkigt. Så att det gäller att få bra belysning. Vi har köpt en arbetslampa här som, som en sol där inne ungefär. Ja, någonting du vill säga så här? Bakom kulisserna, Emily? Nej, det kan ju hända lite. Vi spelar ju något klipp här precis mitt i, så dog den här skärmsläckaren. Vi spelar om det klippet. Ja. Det kan hända lite grejer in emellan. Ja. Andreas, har du något? Kolla, det här är problem varje gång. Vi ska zooma in gaming-analoggan på tvn. Och så måste man... Ja, det är... Andreas, tycker du inspelningen gick bra idag? Ja, snabbt och smärtligt. Ja, det tog bara en timme idag. Sen ska allt det här tillbaka också, men det fixar vi. Ja,
Det är inte roligare än så här. Det är inte svårare än så här. Precis. Jo, det är jävligt svårt. Nej, det är dags för mig att börja redigera lite. De är roliga att spela in. Mm, de är roliga. Ja, de är bra. Verkligen. De är sköna. Mm. Och sen blev vi ju nominerade till årets spelblogg 2011 blir det väl då då? Ja, just fast de var 2012. Mm. Och där kom vi på en tredje plats. Yes. Mm. Inte illa pinkat. Nej. Nej, absolut inte. Vi får väl se vart vi kommer nästa år. Nästa år kör vi samma koncept, så det är andra att det kommer tre igen. Och musikvideos har vi gjort också. Vilken var det vi gjorde, Emily? Mass Effect 3 pepplåten var ju den första vi gjorde. Ja. Det var då Andreas var med och sjöng. Ja. Det var ju många som undrar, varför kan inte Andreas var med och sjunga på en låt? Och sen har han inte gjort någon mer musik. Man kommer med Mass Effect 3. 8 mars smäller det. Skit i alla andra spel. Undra om Reapers gillar kanel, nel. Yeah! Vi ger oss ut igen, yeah! Nej, vi gjorde även en till musikvideo sen, du och jag. Ja, precis. Det är bättre att ha två. Ja. Som är väldigt fin. Ja, kärlekshistoria. Ja. Men de är roliga att göra. Ja, nu var det ett tag sen, känns som. Mm, det vart ju ingen här till jul som vi... Och när vi gör musikvideor så får vi typ bara en idé. Så. Och sen skriver vi... kör vi liksom, skriver texten, spelar in låten, spelar videon och så är det klart. På bara några dagar, men den blir... den har inte kommit än. Den får träffa oss nu på ett tag. Nej. Ja, sen var vi uppe på min vind och lota lite och hittade två stycken tv-spelslådor. Ja. Som vi gick igenom. Fast de hade väl inte tv-spel i sig? Det var nej, inte bara. Relaterat. Ja. Någon gammal mobiltelefon. Ja, det var kul faktiskt. Det var spännande. Och du, Andreas, tatuerar dig. Ja, just det. Det är... Symphony of the Night, Alucard och Shanoa från Order of Ecclesia, Castlevania karaktärer. Mm. Får vi se om vi bygger på mer i år, eller nästa år, eller när det kommer. 2013. Ja, men det var kul att följa det faktiskt. Så har vi varit på lite mässor, och det var Retrospelsmässan och Retro Gathering, där man kan köpa gamla tv-spel och träffa tv-spels retronördar helt enkelt. Mm. Sen var vi även på GameX såklart och Gamer Meetup som också var. Ja, fyra mässor. Lite mässor, ja. Vi brukar vara duktiga på att åka på de här mässorna. Ja, men jag gjorde Retrospelsmässan i maj, ja. Göteborg, och dit. Den peppar vi för, så fan. Tävlingar har vi haft. Vi hade ju dels en sommartävling. Ja, den var riktigt rolig. Ja. Vilken var sommartävlingen? Track and Field. Jaha! Ja, den var jätterolig. Nej, ingen trodde på mig att jag skulle hoppa längs. Nästa år också. För det är kul. Vi hade Tetris-tävling. Tetris-tävlingen. Ja. Vi gjorde den här fina reklamfilmen. Lite TV-pop inspired by. Det var din idé faktiskt, det här med dansen där. Ja, just det. Man måste ge stolarna. Skit i det. Ja. Folk förstår att det är fake. Men inne på sommar så hade du och Andreas gick ut i en varm sommardag och snackade spel. Ja, just det. Vi gungade och vi satt i parker och vi... Vi klappade några får, va? Alltså, ja, det var en sån ballong där. Kolla på Pokémon. Ja, det var kul. Och när det även var sommar så var vi på Plopsy också, har vi varit. Ja, just det. Vår favoritbutik här i Örebro. Och vi har fått bättre kontakt med han i år, känner jag faktiskt. Ja, jo, men vi har hamnat rätt mycket av honom också. Tidigare när vi har varit där så har ju han... fått väldigt mycket kunder, tack vare oss. Han har till och med hängt upp våra visitkort i ingången så att man ska veta att det är här gamingrannar har gjort reportage. Om han berättade om några från, nu har jag inte koll på honom, det var Lin eller Lidköping. Mm. De hade åkt dit enbart för Plopsy för att de hade sett våra videobloggar och handlat för över 1000 kronor. Mm.
Så vi får lite bättre priser där. Och nästa år får vi väl hoppas att han ska röja i sitt hemliga förråd där kan dölja sig på den annan godsak. Det är nästan min drömvideoblogg att hitta den här guldlådan som ligger där bak med alla. Som han säger finns. Vi får väl se om det är en myt eller. Och sen gjorde vi även en, eller jag gjorde väl, en reklamfilm till tidningen Level då. De hade ju ett tema som var spelkänslor. Och då frågade de om jag ville redigera ihop en liten film till det. Och det gjorde jag. Och det var kul faktiskt. Kul att få lite uppdrag vid sidan av gaminggrann. Ja, för den satt du ju riktigt länge med. Ja, den satt jag länge med att redigera. För var en och en halv minut lång? Ja. Och du satt en vecka med det. Men det var kul, det var roligt faktiskt. Nintendo-magasinet gick vi igenom. Ja, just så satt vi och bläddrade igenom och ringde upp gamla powerplayers. Det var kul. Vi får nog ringa upp mer folk nästa år. Så det var kul. Vi träffade ju Tobias Bjarneby på GameX. Så det var ju askul att sitta och prata med han. Som har jobbat på Nintendo-magasinet. Största grejen för oss i år är att vi flyttade. Ja, du fick en Dave Cave som vi sitter i nu. Ja. Det är ett spelrum. Och det känns jättekul tycker jag. Ja. Ja, det är supernice här. Så nu, nu har vi fixat allting så nu kan jag verkligen sitta och spela och njuta. Och det kom en ny konsol i år. Ja. En Wii U. Yes. Den är bra. Snart kommer du att spela på den. Och lite angående, vi har gått in lite på retro här nu i slutet. Lite mer skyddsboxar till retrospel har vi snackat om. Mm. Så man kan skydda dem och visat. Och vi har väl även gått igenom lite gamla. Jag har tipsat lite om Super Nintendo-spel. Just det. Och sådär. Lite mer sånt lär det väl bli. Mm. 2013 också säkert. Vi ska försöka ha ganska mycket retro nu 2013 tänkte vi. Vi har ju som förslag att vi ska hälsa på er och kolla in folks TV-spelsamlingar. Mm. Och främst då är det ju retrospelsamlingar vi är intresserade av. Mm. Så det ska bli kul. Så att det är väl ungefär det vi har gjort. Ja. Kan ni komma på något som jag missar? Svårt att komma ihåg. Men du sa att vi hade spelat in energidrycken i år så var jag helt säker på att det var 2011 vi gjorde det. Liksom. Ja. Så det, tiden går så snabbt. Ja. Nej, men då vill vi bara tacka för det här året. Mm. Och så ser vi fram emot ett nytt år. Mm. Och se vad vi inviger 2013 med för video. Det har jag ingen aning om. Inte jag heller. Ja, tack så mycket för att ni kollar. Ha det bra allihopa. Gott nytt år. Gott nytt år. Gott nytt år. We'll be right back.